Mossa, mossa på öronen med chobanen. Nu kommer vi till kapitlet 37. Och på romerska är kapitlet 37. Det står det XXX. 10, 10, 10. Det är 30, va? Och så står det V. Och det var 5. Och I och I. Och det var 2, va? 1 och 1. 5, 6, 7. Visst? 30. Och det handlar om Stockholm. Lördag den 7 maj. Och jag måste kanske dricka lite grann. Alltså lördag den 7 maj. För några år sedan fanns på Skansen, den stora trädgården utanför Stockholm, där man samlat ihop så mycket märkvärdigt, en liten gubbe som hette Clement Larsson. Han var från Hälsingland och till Skansen hade han kommit för att spela folkdanser och andra gamla låtar på sin fiol. Men det var naturligtvis mest om eftermiddagarna han uppträdde som spelman. Och förmiddagen brukade han sitta och vakta på någon av de präktiga bondstugorna som hade flyttats till Skansen från alla delar av landet. Clement tyckte till en början att han hade fått det bättre på sina gamla dagar än han någonsin hade vågat drömma om. Men efter någon tid började han leda svid alldeles förskräckligt, i synnerhet under vakthållningen. Det gick väl an när det kom folk in i stugan för att se på den, men ibland satt Clement många timmar alldeles ensam. Då längtade han hem så till den grad att han fruktade att han skulle bli tvungen att säga upp sin plats. Han var mycket fattig och han visste att där hemma skulle han falla socknen till last. Där försökte han hålla ut det längsta, fastän att han kände sig olyckligare för var dag. En vacker eftermiddag i början av maj hade Clement fått ledigt ett par timmar och var på väg ut för den branta backen som leder ner från Skansen, då han mötte en skärgårdsfiskare som kom gående med kassen på ryggen. Det var en ung rask kar som brukade komma till Skansen och bjuda ut sjöfåglar som han hade lyckats infånga levande. Och Clement hade råkat honom för många gånger förut. Fiskaren hejdade Clement för att fråga honom om föreståndaren på Skansen var hemma. Och när Clement hade svarat på detta frågade han i sin tur vad det var för rart som fiskaren hade i kassen. Du kan få se vad jag har, Clement, svarade fiskaren. Om du till tack vill ge mig ett gott råd och säga vad jag kan begära för dem. Han sträckte kassen mot Clement. Denna tittade ner i den en gång. Så en gång till och drog sig där på hastigt ett par steg baklänges. Vad i alla mina dagar, Åsbjörn, sa han. Hur har du fått ditt tag i den där? Han kom ihåg att när han var barn i världen hade mor brukat tala om småfolket som bodde under stuggolvet. Han fick inte skrika och inte vara odygdig för att inte reta småfolket. Sedan han hade blivit vuxen hade han trott att mor hade hittat på det där om pysslingarna för att hålla honom i styr. Men det måtte inte ha varit något påhitt av mor. För där, i Åsbjörns kasse, så låg en av småfolket. Det satt något i att barnaskräcken kvar i Clement och han kände en rysning ila ut efter ryggraden när han såg åt kassen. Åsbjörn märkte att han var rädd och började skratta, men Clement tog saken djupt allvarligt. Tala om för mig, Åsbjörn, vart du har kommit över honom, sa han. Jag har inte legat på lur efter honom, må du tro, sa Åsbjörn. Det var han som kom till mig. Jag hade farit ut i god tid i morse och tagit bössan med i båten. Jag hade knappt hunnit från land förrän jag fick syn på några vildgäss som kom österifrån under ett fasligt skrikande. Jag gav dem ett skott men fick ingen av dem. Istället kom den här nerfarande och föll i vattnet så nära båten
att jag bara behövde sträcka ut handen för att få tag i honom. Du måtte väl inte ha skjutit honom, Åsbjörn? Åh nej, han är frisk och färdig. Men när han först kom ner visste han inte riktigt till sig. Och då passade jag på och surrade ett par segelgarnsändar om fötter och händer på honom. Så att han inte skulle rymma. Så jag tänkte genast att det här skulle bli någonting för Skansen. Clement blev underligt ängslig när fiskaren berättade detta. Allt det som han i barndomen hade hört om småfolket, om dess hämndlystnad mot fiender och hjälpsamhet mot vänner, steg upp för honom. Det hade aldrig gått väl för dem som hade försökt hålla någon av dem fången. Du borde ha släppt lös honom genast, Åsbjörn, sa han. Det var inte långt ifrån att jag hade blivit tvungen att ge honom fri, sa fiskaren. För du kan veta, Clement, att vildgässen följde mig ända hem och sen kryssade de över skäret hela morgonen och skrek som om de ville ha igen honom. Och inte nog med det, utan hela sällskapet där ute hos oss, måsar och tärnor och andra som inte är värda ett skott, krut, kom och slog sig ner på skälet och väsnades. Och när jag gick ut flaxade de omkring mig så jag måste vända om in igen. Hustru min bad mig att jag skulle ge honom fri. Men jag hade satt mig i sinnet att han skulle hit till Skansen. Och så ställde jag en av småbarnens dockor i fönstret, gömde pysslingen djupast ner i kassen och for iväg. Och fåglarna trodde väl att det var han som stod i fönstret, för de lät mig komma av utan att förfölja mig. Säger han ingenting? Frågade Clement. Jo, i början försökte han ropa till fåglarna. Men det ville jag inte veta av, utan jag la munkavle på honom. Men Åsbjörn, sa Clement, att du gör så mot honom. Förstår du inte att han är något övernaturligt? Jag vet inte vad han kan vara för slag, sa Åsbjörn lugnt. Det får andra fundera ut. Jag är nöjd bara jag får betalt för honom. Och säg mig nu, Clement, vad tror du att doktorn på Skansen kan vilja ge mig? Clement dröjde att svara en lång stund, men det hade kommit en sån ängslan över honom för pysslingens skull. Han tyckte riktigt att mor stod bredvid honom och sa till honom att han alltid skulle vara god mot småfolket. Jag vet inte vad doktorn där uppe kan vilja betala dig, Åsbjörn. Men om du vill lämna honom åt mig så ska jag ge dig 20 kronor för honom. Åsbjörn såg på spelmannen med en oerhörd förvåning när han hörde den stora summan. Han tänkte att Clement trodde att pysslingen hade någon hemlig makt och kunde vara honom till nytta. Han var visst inte säker på att doktorn tänkte så stort om honom och ville betala ett så högt pris. Och så tog han emot Clements anbud. Spelmannen stoppade ner sitt inköp i en av sina vida fickor, vände tillbaka till Skansen och gick in i en av färbostugarna där det varken fanns besökare eller vaktare. Han drog igen dörren efter sig, tog fram pysslingen som ännu var bunden till händer och fötter och hade munnen tillstoppad och la honom försiktigt ner på en bänk. Hör nu på vad jag säger dig, sa Clem. Jag vet nog att sådana som du inte tycker om att bli sedda av människor, utan vill gå och pyssla och ställa på egen hand. Därför har jag tänkt ge dig fri. Men det får bli mot löftet att du stannar kvar i den här trädgården tills jag lovar dig att fara härifrån. Går du in på detta, så nicka tre gånger med huvudet. Clement såg förväntansfullt på pysslingen, men denna höll sig orörlig. Du ska inte få det svårt, sa Clement. Jag ska sätta ut mat till dig var dag och jag tror att du ska få så mycket att göra här att tiden inte ska bli lång för dig. Men du får inte fara till något annat ställe förrän du får lov av mig. Vi ska komma överens om ett tecken. Så länge som jag sätter ut din mat i en vit skål ska du stanna. När jag sätter ut den i en blå får du fara. Clement teg på nytt och väntade att pysslingen skulle ge tecknet, men denna rörde sig inte. Ja, så sa Clement.
Då blir det väl ingen annan råd än att jag får visa dig för husbonden här på stället. Och så blir du satt i glasskåp och alla människor i Stockholms stora stad kommer för att titta på dig. Men detta tycks ha skrämt Pysslingen, och det var knappt sagt förrän han gjorde tecknet. Det var rätt, sa Clement, tog sin kniv och skar av snöret som fängslade Pysslingens händer. Sedan gick han hastigt mot dörren. Pojken lossade banden kring fotlederna och sköt bort munkavlen innan han tänkte på något annat. När han sedan vände sig till Clement Larsson för att tacka honom var denne redan borta. Clement hade nätt och jämnt kommit ut om dörren när han mötte en ståtlig och vackel gammal herre som tycktes vara på väg fram till en vacker utsiktsplats som fanns i närheten. Clement kunde inte minnas att han sett den ståtliga gamla herren förut, men denne måste visst ha lagt märke till Clement någon gång när han hade spelat fiol, för han stannade och började tala med honom. God dag, Clement, sa han. Hur står det till med dig? Du är väl inte sjuk? Jag tycker att du har tynat av på sista tiden. Det var en så obeskrivlig vänlighet över den gamla herrn att Clement tog mod till sig och berättade honom hur svårt han hade det med sin hemlängtan. Vad, sa den ståtliga gamla herrn, längtar du när du är i Stockholm? Det kan väl aldrig vara möjligt. Och den ståtliga gamla herrn såg nästan förnärmad ut. Men så besinnade han väl att det bara var en gammal okunnig hälsinglandsgubbe som han talade med, och han återtog sitt vänliga sätt. Du har säkert aldrig hört hur Stockholms stad har uppkommit, Clement. Har du det skulle du förstå att det bara är en inbillning av dig att du längtar härifrån. Kom med mig till bänken där borta så ska jag berätta lite om Stockholm. När den ståtliga gamla herrn hade satt sig på bänken såg han först ett par ögonblick ut över Stockholm som i all sin prakt utbredde sig under honom. Och han drog ett djupt andetag som om han hade velat inandas all traktens skönhet. Sen vände han sig till spelmannen. Se nu, Clement, sa han. Och började rita ut en liten karta på sandgången framför dem medan han talade. Här ligger nu Uppland och här skjuter det ner en udde mot söder som är sönderflikad av en mängd vikar. Och här möter Sörmland med en annan udde som är lika sönderskuren och går rätt mot norr. Och här kommer en sjö västerifrån som är uppfylld av öar. Det är Mälaren. Och här kommer österifrån ett annat vatten som knappt kan tränga sig fram mellan öar och skär. Det är Östersjön. Och här, Clement, där Uppland möter Sörmland och Mälaren möter Östersjön, går en kort å. Och i mitt i den ligger fyra små holmar som delar ån i flera armar. Och en av dem heter nu Norrström. Men den kallades förr för Stocksund. De här holmarna var från början bara vanliga lövholmar. Sådana som det finns så gott om i Mälaren än idag. Och de låg i långa tider alldeles obebodda. Det kan tyckas att de hade ett bra läge. Så som de låg mitt emellan två vatten och två landskap. Men det la ingen märke till. År efter år gick. Människorna bosatte sig både på Mälaröarna och ute i skärgården, men de här holmarna i Strömmen fick inga invånare. Någon gång hände det att en sjöfarande lade till vid en av dem och slog upp sitt tält där över natten. Men ingen stannade på allvar. En dag hade en fiskare som bodde på Lidingön ute i Saltsjön styrt sin båt inåt Mälaren. Och där hade han haft så god tur med fisket att han glömt att resa hem i tid. Han hade inte hunnit längre än till de fyra holmarna när det redan var alldeles mörkt, och då tyckte han sig inte kunna göra bättre än att stiga i land på en av dem och vänta där till längre fram på natten då det blev månsken. För det visste han att det skulle bli.
Det var sensommar och varmt och vackert väder ännu, fastän kvällarna hade börjat bli mörka. Fiskaren drog upp sin båt på land, la sig bredvid den med huvudet mot en sten och somnade. När han vaknade var månen uppgången för länge sedan. Den stod mitt över honom och sken så praktfullt att det nästan var full dag. Karn sprang upp och skulle just sätta båten i sjön när han såg en stor mängd svarta prickar röra sig ut i strömmen. Det var ett stort sälstim som med full fart kom mot holmen. När fiskaren såg att sälarna tycktes ämna krypa upp på land lutade han sig ner för att söka reda på spjutet som han alltid förde med sig i båten. Men när han reste sig såg han inte mer några sälar, utan istället stod på stranden de skönaste unga tärnor, klädda i gröna släpande sidenkläder och med pärlkronor på sina huvuden. Då förstod fiskaren att detta var havsjungfrur som bodde på de öde skären långt ute i havet och nu hade tagit sälhamnar på för att kunna fara in mot land och förlusta sig i månskenet på de gröna holmarna. Helt stilla la han ner spjutet och när jungfrurna gick upp på holmen för att leka smög han sig efter och betraktade dem. Han hade hört att havstärnorna skulle vara så sköna och ljuva att ingen kunde se dem utan att bli betagen av dess fägring. Och han måste säga till sig själv att detta inte var för mycket sagt om dem. När han hade sett dem dansa en stund under träden gick han ner till stranden, tog en av sälhamnarna som låg kvar där och gömde den under en sten. Sen gick han tillbaka till sin båt, la sig ner bredvid den och låtsades att han sov. Snart såg han de unga jungfrurna komma ner till stranden för att ikläda sig i sälhamnarna. Allt var lek och glam till en början, men så blev det jämmer och klagan, därför att en av dem inte kunde finna sin sälskrud. Då sprang alla fram och tillbaka på stranden och hjälpte henne att söka. Men ingenting fann de. Mitt under sökandet märkte de att himlen började blekna och att dagen var i antågande. Då tycktes de inte kunna stanna längre utan de sann bort allihop, utom den som var utan sälhamn. Hon satt kvar på stranden och grät. Fiskaren tyckte nog att det var synd om henne, men han tvingade sig att ligga still ända tills det blev full dag. Då reste han sig och satte båten och sjön och det såg ut som han just tillfälligtvis hade fått syn på henne när han redan hade lyft årorna. Vad är du för en, ropade han. Är du skeppsbruten? Hon störtade fram mot honom och frågade om han hade sett hennes sälhamn. Men fiskaren låtsade som om han inte en gång förstod vad hon frågade efter. Då satte hon sig ner och grät på nytt. Men nu föreslog han att hon skulle följa med honom i hans båt. Kom med hem till min stuga, sa han, så tar mor vård om dig. Du kan väl inte sitta kvar här på holmen där du varken kan få en bädd eller ett mål mat. Och han talade så väl att han förmådde henne att följa med i båten. Både fiskaren och hans mor var ofantligt goda mot den stackars sjöjungfrun och hon tycktes trivas väl hos dem. Hon blev gladare för var dag, hjälpte den gamla med hennes sysslor och var alldeles som en annan skärgårdsflicka. Utom det att hon var långt vackrare än alla de andra. En dag frågade fiskaren henne om hon ville bli hans hustru. Och detta hade hon ingenting emot utan sa genast ja. Så redde man till bröllop och när sjöjungfrun skulle kläda sig till brud satte hon på sig sin gröna släpande klänning och den skimrande pärlkronan som hon hade burit när fiskaren hade sett henne första gången. Men det fanns varken präst eller kyrka i skärgården på den tiden utan brudföljet satte sig i båtarna för att ro inåt Mälaren och få vigsel i första kyrka som de skulle råka på.
Fiskaren hade bruden och modern i sin båt och han seglade så väl att han kom före alla de andra. När han hade hunnit så långt att han såg holmen i strömmen där han vunnit bruden som nu satt stolt och smyckad bredvid honom, kunde han inte låta bli att le för sig själv. Är det du ler åt? Frågade hon. Och jag tänker på den natten då jag gömde sälhamnen för dig, svarade fiskaren. För nu kände han sig så säker på henne att han inte längre trodde sig behöva dölja något. Vad är det du säger, sa bruden. Inte har väl jag ägt en sälhamn. Det föreföll som skulle hon ha glömt alltihop. Minns du inte hur du dansade med havsjungfrurna, frågade han. Jag vet inte vad du menar, sa bruden. Jag tror att du måste ha drömt en besynnerlig dröm i natt. Om jag visar dig din sälhamn så tror du mig väl, sa fiskaren och vände med ens båten mot holmen. De steg i land och han letade fram sälhamnen under stenen där han hade gömt den. Men inte förr såg bruden sälhamnen än hon ryckte den till sig och kastade den över sitt huvud. Den slöt sig om henne som om den hade haft liv och hon kastade sig genast i strömmen. Brudgummen såg henne glida bort. Han sprang ut i vattnet efter henne men kunde inte nå henne. I sin förtvivlan när han såg att hon inte på annat sätt skulle kunna hejda henne fattade han spjutet och slungade det. Han träffade säkert bättre än han hade ämnat för den stackars sjöjungfrun uppgav ett klagande skrik och försvann i djupet. Fiskaren stod kvar på stranden och väntade att hon skulle visa sig på nytt. Men då märkte han att vattnet omkring honom började anta en mild glans. Det kom en skönhet över det som han aldrig hade sett förut. Det glittrade och blänkte skärt och vitt så som färgerna leker på snäckornas insidor. När det glittrande vattnet slog mot stränderna tyckte fiskaren att också dessa förändrades. Det började blomma och dofta. Det la sig ett milt skimmer över dem så att de fick ljuvhet som de inte förr hade ägt. Och han förstod hur allt detta kom sig. För med sjöjungfrurna förbehåller det sig så att den som ser dem måste finna dem skönare än alla andra. Och när nu havsjungfruns blod blandade sig med vattnet och badade stränderna, övergick hennes skönhet till dem och det blev deras arvedel. Att alla som såg dem måste älska dem och dragas till dem med längtan. När den ståtliga herrn hade hunnit så långt i sin berättelse vände han sig mot Klement och såg på honom. Och Klement nickade allvarligt till honom. Men han sa ingenting för att inte vålla något avbrott i berättelsen. Nu ska du lägga märke till Klement, fortfor den gamle herrn och fick med ens en liten självaktig glimt i ögonen. Att allt ifrån denna tiden började människorna flytta till holmarna. Först var det bara fiskare och bondfolk som slog sig ner där. Men också andra lockades dit och så en vacker dag kom kungen och hans jarl seglande fram genom strömmen. De började genast tala om de där holmarna och de fäste sig vid att de låg så att varje fartyg som ville färdas inåt Mälaren måste förbi dem. Och jarlen, han menade att här borde man sätta upp ett lås för farleden som man skulle kunna öppna och stänga efter behag. Släppa in handelsfartygen och stänga ut rövarflottorna. Och det blev allvar av detta, sa den gamla herrn och reste sig. Och började på nytt rita i sanden med sin käppe. På den största av öarna här ser du, förde jarlen upp en borg med ett starkt huvudtorn som blev kallad för kärnan. Och runt omkring holmen drog inbyggarna fram murar på det här sättet. Här mot norr och mot söder gjorde de portar i murarna och satte starka torn över dem. De byggde broar över till de andra holmarna och försåg också dessa med höga torn.
Och ute i vattnet runt omkring allt samman satte de ut en krans av pålar med bommar som kunde öppnas och stängas så att inget fartyg kunde segla förbi utan tillåtelse. Således ser du, Clement, att de fyra holmarna som så länge hade legat obemärkta snart nog hade blivit starkt befästa. Men det var inte nog med detta. De här stränderna och sunden, de drar människor till sig och snart kom folk från alla håll och ville bosätta sig på holmarna. Då började de för sin räkning bygga en kyrka som sedan har blivit kallad Storkyrkan. Här låg den alldeles bredvid borgen, sa han och pekade på ritningen. Och här innanför murarna låg de små stugor som nybyggarna reste åt sig. Det var inte mycket med dem, men mer behövdes inte på den tiden för att det skulle bli räknat som en stad. Och staden blev kallad Stockholm och heter så än i denna stund. Det kom en dag, Clement, då jarlen som hade satt arbetet igång måste lägga sitt huvud till vila. Men Stockholm blev för den skull inte utan byggmästare. Här kom munkar till landet som kallades Gråbröder och Stockholm drog dem till sig så att de begärde lov att få bygga ett kloster där. Då fick de av kungen en liten holme, en av de mindre den här som vetter åt Mälaren. Och den byggde de och därför blev den sedan kallad Gråmunkeholmen. Men det kom andra munkar som nämndes Svartbröder. De bad också om rätt att få bygga i Stockholm. Och deras kloster blev rest på Stadsholmen, ett stycke från södra porten. På den här, den större holmarna norr om staden, inrättades ett helgeanshus eller sjukhus på den andra. Där byggde idoga män en kvarn och vid skären intill fiskade munkarna. Som du vet finns där nu bara en holme, för kanalen mellan de två har grott igen. Men den heter ännu idag Helgeandsholmen. Nu, Clement, var de små lövholmarna redan täckta av hus, men folk strömmade ständigt till, för de här stränderna och vattnen är som du vet sådana så att de drar människor till sig. Här kom fromma människor av Sankt Klaras orden och bad om byggnadsgrund. För dem blev det ingen annan råd än att de måste slå sig ner på norra stranden. På Norrmalm, som den kallades. Säkert var de inte mycket nöjda med detta. För fram över Norrmalm strök en hög ås och på den hade staden sin galgbacke. Så att detta var en ringaktad plats. Klara systrarna byggde ändå sin kyrka och sina långa klosterhus på stranden nedanför åsen. Och sedan de hade slagit sig ner i denna trakten fick de snart efterföljare. Här, långt bort i norr, uppe på själva åsen, byggdes ett sjukhus med en kyrka som helgades åt Sankt Göran. Och här nedanför åsen restes en kyrka åt Sankt Jakob. Och även på Södermalm, där bergen reste sig tvärbrant från stranden, började man bygga. Där uppförde man en kyrka åt Sankta Maria. Men du må inte tro, Clement, att det endast var klosterfolk som flyttade till Stockholm. Det var också många andra. Framförallt var det en mängd tyska köpmän och hantverkare. De var skickligare än de svenska och blev väl mottagna. De bosatte sig i staden innanför murarna, rev ner de små ömkliga husen som stod där förut och byggde höga, präktiga av sten. Men det var ont om utrymme där inne. De måste lägga husen tätt tillsammans med gavlarna vända åt de smala gatorna. Ja, du ser, Clement, att Stockholm kunde dra människor. Här visade sig nu en annan herre som hastigt kom framåt gången emot dem. Men han som talade med Clement vinkade med handen och den andra blev stående på avstånd. Den ståtliga gamla herren gick nu och satte sig på bänken bredvid spelmannen. Nu ska du göra mig en tjänst, Clement, sa han. Jag har inte tillfälle att språka mer med dig, men jag ska låta sända dig en bok om Stockholm och den ska du läsa igenom från början till slut. Nu har jag så att säga lagt grunden till Stockholm åt dig, Clement. Studera nu vidare själv och ta reda på hur staden har levt och förändrat sig.
Läs om hur den lilla trånga mot muromgivna staden på holmarna har brett ut sig till detta stora hav av hus som vi ser under oss. Läs om hur det mörka tornet, kärnans plats, har blivit uppfört det sköna ljusa slottet här nedanför oss. Och hur gråmunkarnas kyrka har blivit till de svenska kungarnas gravplats. Läs om hur holme efter holme har blivit fylld av byggnadsverk. Läs om hur kryddgårdarna på söder och norr har blivit till sköna parker eller bebyggda kvarter. Läs om hur åsarna har sänkts och sunden har fyllts. Läs om hur kungarnas stängda djurgård har blivit till folkets käraste tillflyktsort. Du ska göra dig hemmastad här, Klimen. Den här staden tillhör inte bara stockholmarna. Den tillhör dig och hela Sverige. Och när du läser om Stockholm, Klement, kom ihåg att jag har sagt sant och att det har makt att dra alla till sig. Först flyttade kungen hit, så byggde de förnäma herrarna sina palats här. Sedan drogs den ena efter den andra hit, så att nu, ser du, Klement, är Stockholm inte en stad för sig eller för den närmaste trakten. Den har blivit en stad för hela riket. Du vet, Klement, att det hålls stämmor i var socken. Men i Stockholm hålls riksdag för hela folket. Du vet att det finns domar i var domsaga i hela landet över. Men i Stockholm finns en domstol som dömer över alla de andra. Du vet att det finns kaserner och trupper överallt i landet. Men i Stockholm sitter de som befaller över hela hären. Överallt i landet löper järnvägarna. Men från Stockholm sköts det hela stora verket. Här finns styrelse för präster, för lärare, för läkare, för fogdar och länsmän. Här är detta landets medelpunkt, Klemen. Härifrån kommer pengarna som du bär i fickan och märkena som vi sätter på våra brev. Härifrån kommer något till alla svenskar och här har alla svenskar något att beställa. Här behöver ingen känna sig främmande och längta hem. Här är alla svenskar hemma. Och när du läser om allt som har samlats hit i Stockholm, Klement, tänk då också på det sista som du har dragit till sig. Det är dessa gamla stugor på Skansen. Det är gamla danser, gamla dräkter och gammalt husgeråd. Det är spelmän och sagoberättare. Allt gott och gammalt har Stockholm dragit hit till Skansen för att hedra det. Och för att det med ny heder ska stå upp ute bland folket. Men först och sist, Klement, kom ihåg att när du läser om Stockholm ska du sitta här på denna platsen. Du ska se hur vågorna glittrar i lekande glädje och hur stränderna skimrar av skönhet. Du ska laga att du kommer in under förtrollningen, Klement. Den vackra gamla herrn hade höjt rösten så att den göd starkt och mäktigt befallande och hans ögon blixtrade. Nu reste han sig och gick ifrån Klement med en liten rörelse av handen. Och Klement förstod i detsamma att den som hade talat med honom måste vara en hög herre, och han bugade sig så djupt han kunde efter honom. Nästa dag kom en kunglig lakej med en stor röd bok och ett brev till Klement, och i brevet stod att boken var från kungen. Efter detta var den lilla gubben Klement Larsson som yr i huvudet i flera dagar. Och det var nästan inte möjligt att få ett klokt ord av honom. När en vecka hade gått kom han till doktorn och sa upp sig. Han var alldeles tvungen att ge sig av hem. Varför ska du hem? Kan du inte lära dig att trivas här, sa doktorn. Jo, jag trivs, sa Klement. Men det är inte farligt med den här saken nu längre. Men jag måste hem i alla fall. Klement hade varit i svårt trångmål, för kungen hade sagt att han skulle ta reda på Stockholm och trivas där. Men Klement kunde inte bärga sig förrän han där hemma hade fått tala om att kungen hade sagt detta till honom. Han kunde inte försaka att få stå på kyrkbacken där hemma och berätta för hög och låg att kungen hade varit så god mot honom, att han hade suttit bredvid honom på samma bänk och skickat honom en bok, och att han hade gett sig tid att tala med honom, en gammal fattig spelman, hela timmen för att bota honom för hans längtan. Det var stort att berätta det här på Skansen för lappgubban och dalkullorna. Men vad var det mot att få tala om det?
där hemma. Också om Clement skulle hamna på fattighuset så blev det inte så svårt efter detta. Han var en helt annan man nu än förut. Skulle bli aktad och ärad på ett helt annat sätt. Och denna nya längtan blev Clement övermäktig. Han hade måst gå upp till doktorn och säga att han var tvungen att ge sig av hem.